Vi är väldigt manipulativa idag. Vi har manipulerat HTML och traverserat i HTML. Vi har ersatt element i HTML och nu ska vi ta och manipulera CSS också. Det är ju jättevanligt att man använder jQuery just för att hantera CSS och lägga på olika klasser och byta CSS. Så jag tänkte det ska vi ta och kika på nu. Om vi vill fråga någonting så säger vi på det här sättet. I det här fallet så har jag en divruta. Jag använder selektorn för att välja ut divrutorna och därefter så säger jag .css och .css är funktionen som hanterar allt som har med stil på sidan att göra. I det här fallet så säger jag .css background color. Eftersom jag har ett argument till den här CSS så frågar jag någonting. Jag gettar helt enkelt vad det är för bakgrundsfärg som är satt. Jag kan använda två argument till CSS-funktionen. Och det jag gör då är att jag inte frågar utan jag sätter ett värde. I det här fallet så väljer jag ut alla divrutor på sidan och sätter CSS:en. Och det jag sätter är float colon left, eller som vi säger i jQuery, float komma left. Det första är vad det är för någonting som jag vill hantera och det andra är argumentet, det vill säga vad det är för värde som den här ska få efteråt. Jag floatar alla divar till vänster helt enkelt. I även CSS så kan jag sätta flera attribut samtidigt. I det här fallet så väljer jag ut alla divrutor och säger .css och här har jag då en lista över saker som jag sätter. Listan innehåller color till blue, padding till 1 em, margin right till 0 och margin left till 10 pixlar. Jag kan i CSS-funktionen alltså sätta en eller flera attribut. Jag kan fråga vad attributet har för värde och så vidare. Som vi ser här så använder jag parentes och krullparentesen eller måsvingen för att berätta att det är flera saker som jag vill sätta i den här. Så att manipulera CSS:en går alldeles strålande i jQuery också. I jQuery så har vi dessutom väldigt bra möjligheter att kunna skapa effekter av olika slag. Och jag skulle titta på, nu tänkte jag, lite olika små effekter som vi kan göra i jQuery. Första enkla effekterna skulle vara att använda show, hide och toggle. Show visar ett element. Hide döljer elementet och toggle använder vi för att slå på och av ett element. Om jag bara säger .show utan någon indata så kommer vi använda standardtiden för att visa hur lång tid som det här ska ta. Standardtiden är 400 millisekunder. Jag kan också säga show slow. Det innebär det att animationen som showar någonting, den ändras ifrån 400 till slow-hastighet. Slow är 600 millisekunder. I det här fallet så kommer den att visa elementet fast den kommer att göra det långsamt. Det vill säga att den tar 600 millisekunder på sig att gå från 0 till fullt så att säga. Jag kan också hida ett element. Jag kan använda bara hide eller hide slow eller hide fast. Fastinställningen är 200 millisekunder. Och om jag vill så kan jag då till exempel använda toggle. Och jag kan använda toggle utan indata. Då blir det standardvärdet 400 millisekunder. Eller jag kan använda fast eller slow. Eller jag kan skriva in hur många millisekunder jag vill att det ska ta. Om jag skriver toggle 100 så innebär det att 100 millisekunder kommer animationen att ta att toggla det här elementet. Slida element innebär att man tar elementet och puttar det uppåt eller neråt med en viss opacitet-effekt på sig.
Om jag slidar upp ett element så innebär det att jag puttar helt enkelt upp elementet. Jag kan slida down ett element. Även i det här fallet med slides så kan jag använda ord som slow, fast, 349 och så vidare för att berätta hastigheten som jag vill att det här ska slidas på. Slide toggle innebär att saker och ting visas och döljs så att säga. Vidare så kan jag fada element. Fade innebär helt enkelt att man ändrar opaciteten på ett element. Om jag säger fade in på ett element så kommer det innebära att opaciteten kommer att gå från 0 till fullt, det vill säga 1 på en viss hastighet, i det här fallet fast. I andra exemplet så säger jag fade out, det vill säga att vi har någonting som är 100% opacitet på. Och jag fader out det vill säga att den går från opacitet 1 till opacitet 0 på en viss hastighet, i det här fallet normal. Eller så kan jag då säga att den här ska fada till en viss opacitet. I det här fallet, i det sista fallet, så väljer jag ut alla divrutor på sidan och säger att de här ska fada till opacitet 0,5, det vill säga halvgenomskinligt, och hastigheten som jag har valt är fast, det vill säga 200 millisekunder får animationen på sig att utföra det här. Vi har pratat en hel del om animationer, och animationer är ganska vanligt att man använder jQuery till. En animation behöver inte vara stor. Det kan vara en jätteliten animation, det kan vara en liten detalj. Men en liten animation gör upplevelsen så mycket större. Vi får bort det här kantiga, tråkiga, 90-taliga på webbsidor med hjälp av små animationer. Det är väldigt lätt gjort att överdriva animationer, men gör inte det. Använd små diskreta animationer på era element. Det ser väldigt mer genomtänkt och genomarbetat ut. Animate är en funktion som vi kan använda oss av för att sätta en animation på ett element. I det här fallet så väljer jag ut alla divrutor på sidan och kör en animate på dem. Och det jag vill animera är att bredden ska gå till 90%. Opaciteten ska gå till halvtransparent. Och jag vill ha en border på det här. Hela animationen ska ta 1000 millisekunder. Så animate, det är ett jättebra exempel på hur man kan få lite liv och studs i sin hemsida helt enkelt. Precis som allt annat jQuery så kan vi chaina även animationer. I det här fallet så kör jag 3 stycken animationer på min divruta. Första animationen är sätt bredden till 90% av sidan. Den animationen ska ta 100 millisekunder. Nästa grej. Jag vill animera även opaciteten för divrutorna. Jag vill sätta opaciteten till 50% transparens. Den animationen ska ta 200 millisekunder. Och slutligen så vill jag animera bordern och sätta en border width på 5 pixlar på den här grejen som jag har då animerat på den här divrutan. Så på samma sätt så kan vi då köra animationer efter varandra. Exakt hur det här animeras, det är lite beroende på, skulle jag säga. Det finns funktioner som man kan använda sig av för att se till att en animation är klar för en annan. Men låt oss säga att den första animationen är sagt att ta 800 millisekunder och den andra animationen är sagt att ta 300 millisekunder. Så kan man skriva lite olika beroende på hur man vill, om den här första animationen ska gå klart eller inte före nästa animation sätter igång. Bara så att ni har koll på det där, att ni har hört det någon gång tidigare i alla fall. Demodags igen! I exempel 9 tänkte jag att vi ska ha en liten bild och den här bilden ska vi skapa en liten animation på. Det blir kul, så igång med texteditorn igen. I det här exemplet så vill jag ha en liten animationseffekt på den här bilden.
Jag vill att vi har en bild här och jag vill att när man trycker på knappen så ska vi uppfatta knappklicket och animera den här bilden lite grann. Jag vill animera opacitet och storlek på bilden närmare bestämt. Okej, för att läsa det där då. Vi har, om vi tittar, en knapp som heter knappanimera. Kopiera det där så länge. Och vi har en bild med ett id bild. Jag vill använda jQuery för att animera det där. Så vi börjar med att vänta på att dokument ska bli ready. När den är ready vill jag köra en function. Och vad ska då den här function göra? Först vill vi ju lyssna efter knapptrycket. Så jag säger att när knapp animera har blivit klickat. Det som då ska hända när knappen animera har blivit klickad är att jag vill köra en function. Den här funktionen som vi då kör ska då animera det hela. För att animera någonting så behöver vi berätta vad som ska animeras. Jag börjar med att säga att det är min bild som jag vill hantera. Skriver det rätt också. Bilden vill jag ska bli animerad. Så jag säger bilden.animate. Och vad är det då som jag vill animera? Jo, vi skriver upp de sakerna. Jag vill att bredden på bilden ska bli kanske 300 pixlar. Dessutom så vill jag att opaciteten på bilden ska gå ner och bli säg 50% eller 0,5 som det heter också. Efter bilden har gjort det där så vill jag att hela den här animationseffekten ska ta 1000 millisekunder. Så vi skriver in 1000 och vi är klara med själva animationsgrejen där. Där. I brackets resten så har jag alltid den här Beautify on Save-pluginet påslaget. Det gör att jag får hjälp med var någonstans som saker och ting börjar och slutar. Mycket bra plugin. För att fixa det så går man in och trycker på Extensions Manager och så skriver man in Beautify och under filmenyn så kommer det då dyka upp ett alternativ längst ner där det står Beautify on Save. Vilket gör att man får snyggt indenterad kod hur man än bär sig åt. Jag sparar det där, hoppar till webbläsaren, en reload och vi kollar vad som händer med vår animation. Vi ser att bilden animerades upp en aning och att opaciteten ändrades. Vi kan ta och reloada sidan. Ser att opaciteten ändras och den animeras upp. Jag kan nu om jag vill gå in och ändra lite här. Låt oss säga att jag vill ha ännu mindre opacitet. Den ska nästan försvinna. Och så vill jag att den ska bli 400 pixlar stor istället. Tryck för animation. Sådär. Jättebra. Låt oss säga att vi vill att den ska försvinna helt och bli jättestor för att den gör det. 700 pixlar bredd ska det vara och opaciteten ska gå på noll. Låt oss säga att jag vill att det här ska gå jättelångsamt. 7 sekunder exempelvis. Tryck. Hela animationen tar nu 7 sekunder och bilden försvinner bort i intet sådär. Eller om jag vill att det ska gå fort så kan jag säga på 200 millisekunder så ska den gå och bli kanske så stor och försvinna bort. En reload och vi kan se hur den där animationen ser ut. Ser ut som den verkligen försvinner bort i tomma intet. Så där, det var det exemplet som vi hade här. Vårt nionde jQuery-exempel där vi gjorde lite animationer. Så där gott folk, det där var allt jag hade för er idag om jQuery. Jag hoppas att ni alla har insett vad underbart fantastiskt
soligt det är att använda jQuery för att hantera domän på en hemsida. Som vi sa här för ganska länge sedan så använder vi ju jQuery just för att hantera domän. Domän kan vi ju hantera med hjälp av JavaScript och en del andra tekniker. Men att göra det med JavaScript-biblioteket jQuery är jättesmidigt. Vi behöver inte tänka på vad för versioner av olika webbläsare och sånt där som användes. Vi använder helt enkelt bara jQuery och skriver på det sättet som man gör i jQuery. Och då blir det helt enkelt bra i slutändan. Så jQuery är ett fantastiskt bra programbibliotek som vi kan använda oss av för att få interaktiviteten på en webbsida. Vi använder jQuery som ett nästan substitut för JavaScript för att skapa den här interaktiviteten. Jag hoppas att ni har lärt er massvis idag och med de orden så tackar jag för mig och kul att du lyssnade hela vägen till slutet och jag hoppas att du får en skön dag. Tack för mig.